Alltså nu är det så här, ni vet ju, då står alla och tänker, åh nu ska jag sjunga min tjej och jag igen. Men det tänker jag inte. För det är så här, att jag har varit gift snart i 14 år. Vi har ett eget språk. Det är slut med det nu. Per Håkan hade vänligheten att skriva en ny låt för han tänkte sista plattan, okej. Är det okej om jag sjunger den låten för er? Alla som hjälper mig, räcker upp en hand. Flickor, hjälper ni mig? Då måste jag göra mig lite fin. Vänta, jag kan ju inte spela trummen nu, det fattar vi. Men jag har fixat det. Vänta lite. Ge en applåd till Syd 2.0 som startar nu. Martin, kom. Jag måste ju vara fin när jag får stå längst fram. Ge Martin en applåd. Vad tycker ni? Till och med mamma Syd tycker att den är snygg. Inte trodde jag att jag skulle stå och sjunga en dansbandslåt med Pam på ukulele. Det är värt en applåd också. Flickor, är ni med? Jag behöver stöd. Halmstad! Jag gör bort mig nästan varje dag. Trampar